Hallå och välkommen till den allra första videon i min projekt Återställa 3-4 uppdateringsserie. Idag hade jag tänkt att visa er hur långt jag har kommit än så länge. Så jag tycker vi drar igång. Men innan vi gör det så vill jag bara säga tack för den responsen jag fick i min förra video. Jag förväntade mig inte att det var så här många som skulle vilja se 3-4. Men det var det tydligen. Så tack så jättemycket. Tillbaka till videon. Så det allra första jag gjorde efter jag fick sidan, det var att jag laddade in sidan i Minecraft 1.2 för att kunna generera den här världen då. Vad jag behövde göra är att jag behövde åka runt i världen också, så jag laddade upp alla ställen som 3-4-ställena låg på, så att de är uppladdade sen tills jag ska överföra det till 1.16.5. När jag var färdig så sparade jag världen och la in den i min 1.16.5 mapp. Startade den i 1.16.5 och sen började jag bygga vägarna. Så jag ville bygga alla vägar först så jag kan på något sätt mappa ut vart husen kommer vara sen. Så vad jag gjorde var bara att jag byggde av varenda liten väg i städerna. Här ser vi det kända TP-rummet som jag har byggt av, som ligger på exakt samma ställe som det låg i den världen som 3-4 var på också. I TP-rummet så kunde man TP-a till 8 olika platser. Här ser vi järnvägsstationen som vi hade på servern, som vi använde inte jättemycket som att vi hade TP-rum, men i början av serverns tid så använde vi detta. Och jag har även gjort så att de är connectade till alla städer som hade en järnväg. I mitten av järnvägen så kan man hitta en spanner som vi satte glas så man kunde se spanen från järnvägen. Rodis, eller Jeff Dell som han heter nu, byggde en zombiespanner i en tutorial som han gjorde förr på YouTube. Och den tutorialen var från 3-4-servern. Så därför så var det ganska enkelt att bygga av den, eftersom att han gjorde en tutorial på det, så då visste jag exakt hur den skulle se ut. Tillbaka till första staden så har det allra första huset som någonsin skapades på servern kommit upp. Och det är Tobbes hus. Tobbes hus ligger lite bakom själva huvuddelen av staden. Bakom ett berg på typ en halvö kan man nästan säga. Det första Drodis, eller Jaftel, gjorde på den här servern var att han byggde en mine. Jakobs första hus ligger nästan i mitten av staden. Och den ligger typ precis vid ett berg. Så att överdelen av huset ligger typ på berget kan man säga. Och så ligger underdelen på marken helt enkelt. Tyvärr har inte jag hunnit bygga hans lagerdel eller källare. Men det borde komma i nästa uppdatering. Netherportaler finns där de fanns förut. Och de är även connectade så att man kan ta sig igenom till olika, man kan gå till olika städer genom Netherportalen. Tyvärr har jag inte byggt upp själva vägen när vi hade i Nether än. Men det borde väl säkert komma någon gång också. Jakobs dubbel XP farm har jag byggt upp så att man kan gå runt i den. Jag har inte byggt upp dock så att den funkar.
För övrigt så kan jag informera om att jag hade min första stream där jag byggde allt det här som jag visar just nu. Där det kom lite in folk faktiskt och chattade med mig. Där bland många gamla 3FU-medlemmar. Okej, ska jag göra det? Okej. Jag ska se, jag tror du visade i samma video här. Jag har byggt upp den innan också. Det här är lite svårt att veta hur jag har byggt den. Så det, jag tror det ska... Min Twitch-kanal är i beskrivningen om ni vill följa mig och få reda på när min nästa stream kommer komma. Men det var allt för den här videon. Tack så mycket för att ni har kollat på den här. Hoppas ni kommer följa den här serien och skriv om ni vill se mer i den här serien. Om ni vill se timelapses. Jag planerar lite på att kanske ta in gäster med människor från 3-4-tiderna i de kommande avsnitten. Så hoppas ni ser fram emot det. Så hörs vi nästa gång. Hej då.